Ska det handla om travet? Jajamän, ja. Jag tänkte prata lite om det som händer på Åbytravet idag. Det är nämligen SM-dag där. Det är flera olika klasser där det ska delas ut SM-guld till någon. Då. Och för att, jag tänkte ta, det är ju EM-kval ikväll. Det är det, ja. Sverige-Malta. Ja, och jag tänkte prova den fotbollsjämförelsen. Om du tänker dig så här då, en vanlig travdag, vi säger på någon bana i Sverige. Det är lite så att alla liksom håller på sina positioner, man vill inte släppa till någonting. Lite som Skottland möter Schweiz kanske, och det gynnas båda lagen av kryss liksom. Och så tänker du att V75 körs på Åby. Då är det lite som Holland möter Tyskland och båda måste vinna. Det är liksom anfallsfotboll, och det beror ju på att de har så här open stretch. De har dubbelt innerspår på upploppet där man får liksom köra om på insidan. Fiffigt. Ja, och det blir lite speciella travlopp. Jag kan tycka att det är väldigt roligt att vi har det. Bara på en bana då som har det där dubbla open stretch spåret. Och det är det idag alltså på Åbytravet. Och när det gäller SM så är det ju... Ja, men trav är ju en sport där alla verkligen kan tävla mot alla. Och man kan vara från 15 år till så länge man klarar testet inför en läkare. Du är okej att köra. Tommy Holmgren, han är 80 bast. Och det är respekt att han idag kan ta SM-guld för amatörer. Helt otroligt. Ja, han kör på V75 idag, hästen Capture. Och vilken grej om Tommy skulle vinna. Jag håller en extra tumme för dig. Inte bara för att det är coolt, för att han är pigg och alert, och att han är 80 bast, för att han är en ruggig driver, Tommy också. Så att, det får ni inte missa. Och sen har vi en otroligt härlig häst idag som heter Rajesh Face. Han är liksom som ett vilddjur den här, som tränas av Adrian Colgini. Han startar i stora SM då för varmbloden. Dåligt läge, men en fantastisk häst att titta på. Kolla. Kolla. Ja, vad vackert. Ja, spänsta fram. Och sen, det är så mycket annat som händer också. Ikväll har vi VM-loppet med 5 miljoner kronor. Och sen har vi i Finland, är det Europa-derbyt där. FaceTime Bourbon. Jag droppar det namnet här nu. Därför att den hästen kommer att dyka upp i Elitloppet och alla stora lopp och så vidare sen. Så att missa inte V75 direkt idag. Det är mycket som kommer att hända där. Och nu vill jag presentera nästa bidrag i Drömfonden. Ni vet att på drömfond.se kan ni rösta på er favorit, och Drömfonden, ATG:s Drömfond, de arbetar ju aktivt för att motverka utanförskapet och för att alla ska kunna idrotta. Nu ska vi till Hammarö Golfklubb. Riktig uppförsbacke här. Ja, det är. Vill du gå först eller ska jag slå först? Du kan slå först. Ska jag få visa vägen lite? Ja, det kan jag. Dänga till den ordentligt här tror jag. Jag älskar att spela golf och har gjort det i mer än 30 år. På Hammarö Golfklubb utanför Karlstad kan alla gå en runda, oavsett vem du är. Bra. Alla spelare kan komma hit. Det är ni som är stjärnorna idag. Vi drog igång i mars för människor med funktionsvariationer och har sakta men säkert jobbat för att få igång så bra verksamhet som möjligt. I dagsläget är vi ungefär 10 stycken som är med och tränar. En av spelarna i klubben är Anton. När han var 10 år började han se allt sämre. Nu har han bara 10% syn kvar. Men det hindrar inte honom från att ha höga mål. Jag försökte aldrig med golfen när jag drabbades där när jag var 10. Men då fick jag en tidning av min pappa en dag. En golftidning. Han visade att det var en kille med en arm. Tror han hade 6 i handikapp. Och det var någon mer med något annat handikapp. Och så var det en. Jag tror han såg lite sämre än mig till och med. Och hade 13 i handikapp. Mm. Så nu tänker jag, ja, jag måste ju under 13 i alla fall. Så att jag... Du har lite små hjälp saker va? Jag har ju lagt i en liten svetstråd här. Jag lägger den alltid i, ja, längst ner på fingrarna och greppar. Då vet jag att ja, den är hyfsat rör. Det är många som snappat upp det och vill tycka att fan, det borde man göra egentligen. Det är ju lättare att hitta så man inte kommer snett. En sandwich. Ja, hur viktigt tycker du att det är för de här ungdomarna att komma ut och vara här? Jag kan inte riktigt tala för dem, men jag tror ju själv att det är väldigt lätt att hamna i passivitet och det blir en ond cirkel. Och framförallt att kontakta en förening och fråga, har ni någon verksamhet för mig? Det vet jag att folk har berättat att det gör man inte. Så låga trösklar som möjligt vill jag ha här. Jag hoppas att det för med sig väldigt många positiva effekter på vägen. Blir du bättre? Jag har spelat golf länge, jag blir inte bättre längre. Det är såklart att man kan bli bättre när man tränar upp sig.
när vi har de här träningarna då försöker jag hjälpa till så mycket och prata så mycket som möjligt med dem och träna med dem och ha kul. Och verkligen få dem att tycka att golfen är rolig och komma ut och bara göra saker. De är fantastiska, alla på sitt sätt. Hammarö Golfklubb är en av fyra finalister i ATG Drömfond som har belönats med 50 000 kronor. För att få ytterligare 100 000 behöver du rösta på din favorit. Gå in på drömfond.se för att rösta senast den 20 oktober. Jag tycker att golf är för väldigt många. Alltså alla kan inte slå 200 meter men man kan kanske bli väldigt bra på att putta. Så till skillnad från många tror så kan de flesta spela. Och vi vill ju gärna ha det på plats så att alla som vill kan vara med. Så att trösklarna blir ännu lägre. Jag vill ha så låga trösklar som möjligt och det hjälper ni verkligen till med. Ja, det är så fint projekt det där. Det är ju det. Och ett bidrag till nästa lördag. Mm. Drömfond.se, där går ni in och röstar på er favorit alltså. Och så fortsätter VM med V75, min rad. Bomber och granater, Mellby granat vinner idag. Och så tar vi lite sorbet till efterrätt där i slutet som vinnare. Vad du kollar här, Fredrik? Ja, men jag har haft spelpaus, men nu ska jag på det igen alltså. Okej. Ja, det är en sällsynt rolig omgång, det måste jag säga. Så. Och som av en händelse... Här är vi ju förflyttade till västkusten, eller hur? Det känns som vi har börjat fira. Och vi är på Åby i Mölndal, Göteborg. Se där, se där! Ja.